Pussel-Elle, Pussel-Elle, elva pussar före påsk. Pussel-Elle, Pussel-Elle, elva pussar före påsk. Nu är det vår i luften och jag känner mig så kär. Nu är det vår i luften och jag känner mig så kär. Musik är ett språk som alla kan. Och vårt högsta mål är att tillgodose och utveckla barn och ungas möte med den levande musiken. Och nu har vi alltså genom utveckling barn och unga möjlighet att fördjupa och undersöka för att få fram argument för varför kultur är viktigt och vilka effekter det får i förskola och skola. Och en sak som vi jobbar mycket med, det är fortbildning på förskolan. Ett sånt projekt, pilotprojekt, gör vi i Hörby kommun. Hej Jenny, det är ingen smitt. Vad vill du göra? Låt oss få en titt. Tanken med projektet är att få igång personalen, att se projektet som både en fortbildning för dem själva men även ett sätt för barnen att få uppleva sång och musik i vardagen på förskolan. Eftersom samlingarna är uppbyggda som de är, att vi jobbar ihop, barnen och pedagogerna och jag har de här samlingarna ihop och vi lär av varann. Ja, ta bara ner lite grann så går det fortare. Bara boop, boop. Prova Erik. Så, titta. Det är nog så spännande och tungt för mig lite mot kanten. Bra. Så, nu ska jag vara dirigent. Vet ni vad en dirigent är? Mm. Mitt största mål med det här projektet, Säg det i toner, är att försöka göra just det som namnet antyder. Att försöka få förskolan att med hjälp av musik och sång och skapande nå ett lustfyllt lärande hos barnen. Att man ska kunna nå olika mål inom förskolans läroplan via sång och musik på ett naturligt sätt. Vad heter kycklingens pappa? Är det någon som vet det? En höna! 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 Just tupp heter pappa, va? Hur låter en tupp då? Kan alla låta som tuppar? Pip, pip, kycklingen, välkommen till oss. Hej, hej, kycklingen, tjabba tjena moss. Tuppen är din far, och hönan är din mor. Och många syskon har du, lillebror. Alla förskolor i Hörby kommun får uppleva årstidsallsång med mamma Maud. Det började med höstallsång. Mamma, mamma Maud, kan ni med glavet då? Mamma, mamma Maud, kan ni med glavet då? Mamma, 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 mamma. Mamma, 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 mamma. Mamma, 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 mamma. Mamma, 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 mamma. Det här musikprojektet vi har haft en stor fördel med det är ju att det är just ett projekt där det ligger över tid. För att där har jobbats i konserter och personalen har fått lite kompetensutveckling. Sen har man jobbat vidare, sen har Maud kommit tillbaka så har man jobbat med det i en process. Hej, hej på dig! Hej, hej på dig! Jag kan klara axlar hela dagen! Hej, hej på dig! Och just att projektet är uppbyggt så här över ett helt år
med årstidsallsång som knyter an till de aktuella årstiderna. Ett sätt att nå ett naturvetenskapligt intresse till exempel. För man väver ihop vardagen med sångerna. Vad som händer i naturen utanför förskolan. Till exempel det här djuret. Det tycker om att vila. Vad sover den under då? Sover under glas. Kan ni låtsas att ni är igelkottar som sover? Då gör man så här. Du får lov att stå upp eller nu längst bak, Kasper. Igelkotten, igelkotten sover under blad. Våren honom väcker, bäcken hans törst släcker. Igelkotten, igelkotten sover under glas. Och sen det här att barn kan genom sång, att man kan få in så många olika läroplansmål, det är helt fantastiskt. Som jag tror att pedagogerna, alltså, det är möjligt att de har vetat innan, men jag tror inte riktigt att man har haft kläm på i vilken omfattning det går att att arbeta genom musik och sång. Framförallt så har sångglädjen i hela huset blivit ännu större. Barnen sjunger mycket mer spontant. Och givetvis är det mamma Maud sångerna som vi sjunger. Vi är sopanor, sopanor är vi. Vi leker och har kul med brandbilar och djur. Jag är helt fascinerad över hur en del barn utifrån sina förutsättningar har tagit till sig det här och verkligen varit delaktiga och uppmärksamma, och det har synts vilken glädje de har känt i det här projektet. Vi har sovit i en fris. Jag ryser. Vi har sovit i en fris. Jag nyser. Prost! Vi har sovit i en fris. Jag pyser. Hejdå. Nu ska jag sova i min frys. Det mest konkreta exemplet jag har på hur vi har kunnat ta en av mamma Mauds sånger och verkligen plocka ner i verksamheten, det var när vi under en sångsamling tillsammans med mamma Maud sjöng äppelmelodin, och helt plötsligt så hade vi ett äpple. Och det skulle delas mellan alla barnen, så fick vi räkna hur många barn det var och hur många bitar behövde vi. Och ja, om vi nu delar så här många delar, hur många bitar behöver vi till? Och just att dela med sig, hur viktigt det är att alla får vara med och alla får ta del. Där fick vi väldigt mycket av läroplanen i det, men det är bara ett exempel. Bara man tänker till så kan det bli ganska enkelt. Mm. Det är mitt. Men vi glömde vår äpplen, då kan vi ju dela på det. Ja, men vi är ju kompisar, Jerker. Då delar man väl med sig. Kan man inte dela på ett sånt litet äpple? Kan man väl? Ja, det är klart. Mm. Ska vi sjunga en sång så kanske han delar med sig. Kanske en liten äppelmelodi. Ja. Om ni kan den så sjung med. Om du har ett äpple vill du dela det med mig. Och med mig. I en äppelmelodi. Eller vill du ha ditt goda äpple för dig själv. Och inte få någon melodi. Dela med sig eller snåla. En vanlig fråga får man tåla. Om du har ett äpple vill du dela det med mig. Eller tar du hela själv. Då har alla fått rita sin känsla efter höstallsångskonserten. Och den här femåriga flickan, hon ritar ju exakt precis som det såg ut. Och det var jättemånga barn som hela tiden återkommer till det här att man ska dela med sig. Så
bara en enda låt har satt igång jättemycket tankar. Mm. Det är jättekul. Och då det är lättare för er att kunna jobba vidare med sådana frågor. Och förhoppningsvis så fortsätter pedagogerna att jobba på liknande sätt. Jag vill kunna inspirera dem att jobba mer med sång och musik i sitt vardagliga arbete på förskolan. Och när jag lämnar en förskola eller en kommun efter ett projekt så hoppas jag att det inte stannar där, utan då hoppas jag att vi ska hitta modeller som gör att personalen känner sig trygga med materialet och har fått upp ögonen för att själva våga vara kreativa med ord och musik. Vad är det som regnar på våra paraply? Vad är det som snöar ner från skyn? Jo, vatten, vatten, bara vanligt vatten. Dripp, dropp. Alltså jag hoppas ju att de här tankarna, jag tror att de kommer till leva kvar, för det har varit enbart positiva reaktioner från pedagogerna. Så jag är alldeles säker på att det här, och hoppas också att det här kommer att fortsätta utifrån de här tankarna, att använda sig av sång och musik som ett medel för att jobba läroplansinriktat i barngruppen. Faktum är ju att det man upplever i väldigt tidig ålder, det får betydelse för en människas hela långa liv. Det ska börjas i tid. Själv har jag påverkats på så sätt att jag känner att jag vågar ta mer plats i barngruppen på hela förskolan. Vi är en stor förskola med 6 avdelningar. Och det är nog jag som är den drivande kraften vad gäller sång och musik här. Att när man går förbi en avdelning så sticker man in huvudet och så sjunger vi en sång tillsammans. Så vågar ta mer plats att stötta och inspirera mina kollegor använda oss av sång och musik. Att vi behöver inte vara världsartister. Sång är alltid vackert så länge det kommer från hjärtat. Och avslutningen blir igen då. Alla förskolor får uppleva sommar alltså. Hej, hej på dig! Hej, hej på dig! Jag ska gå på picknick hela dagen. Hej, hej på dig! Hej, hej på dig! Jag ska gå på picknick hela dagen. Hej, hej på dig! Hej, hej på dig! Jag ska plaska böla hela dagen. Hej, hej på dig! Hej, hej på dig! Jag ska plaska böla hela dagen. En gång till! Hej, hej på dig! Hej, hej på dig! Jag kan åka skidor hela dagen. Hej, hej på dig. Hej, hej på dig. Jag kan åka skidor hela dagen. Hej, hej på dig. Hej, hej på dig. Jag kan åka hockey hela dagen. Hej, hej på dig. Hej, hej på dig. Jag kan åka hockey hela dagen. Och då har vi gått ett helt år runt i Hörby kommun, och efter sommaren så samlas allt ihop med den stora utvärderingen och ett material som förhoppningsvis pedagogerna kan ha glädje av. Det får ringa på vattnet och många barn får mycket musik i sin vardag. Blått, blått, blått i havet där jag simmar.